Hjärtligt välkommen till Epodex! I den här videon visar vi dig hur du använder Pro Plus EpoxyHeart-systemet från Epodex för att gjuta rosor och andra föremål. För ingjutningen behöver du Epodex Pro Plus EpoxyHeart-system som består av harts och hädare, ark av polypropen, annan lämplig plast eller trä, silikon eller lim, den silikonfria Epodex separeringsspray, en plastros eller ett annat föremål, blandningsbägare och omrörningspinne, en våg, nitrilhandskar och om så önskas färgämnen och färgpigment. Starta med att bygga en form i önskade måtten. För det här ändamålet kan du använda ark av polypropolen eller annan sorts plast. Alternativt kan du själv bygga formen med hjälp av träplankor, skruvar och vår epodex Formdelarna ska vara släta och utan struktur för att få en plan och slät yta. Limma kanterna på formdelarna med silikon. För att uppnå en optimal tätning kan du även använda limpistol för detta ändamål. Låt silikonet härda. Spraya formen med Epodex separeringsspray och se till att fördela separeringsmedlet jämnt. Att använda separeringsmedlet förhindrar ytterligare att epoxihartset binder sig till formen. Placera det föremål som du önskar att gjuta i formen. Om föremålet är mycket öppet på röst rekommenderar vi att du grundmålar det med epoxiharts i förväg för att förhindra bubbelbildning. För grunderingen bör du använda Pro Plus eller Pro epoxiharts system. Pro-systemet har fördelen att det är utformat för att belägga tunnare lager, och också härda den snabbare. Du kan ta reda på hur mycket Epoxy hearts du behöver genom att ta hjälp av vår mängdkalkylator. Den kan du hitta på varje produktsida. Till sist, klicka sedan på knappen och ange längden, bredden och höjden på det område som du ska belägga eller gjuta. För ingjutningen bör du använda Pro Plus Epoxy hearts system. Vägg in Hearts och hädare i det angivna blandningsförhållandet och blanda de två komponenterna tillsammans. Tack vare vår väldigt speciella formel syr alla våra epoxihartsystem luftbubbelfria resultat. För att minska bildandet av luftbubblor rekommenderar vi dock att du håller omrörningspinnen vid botten eller kanten av blandningsbägaren och häller över den. Blanda så länge tills blandningen av harts och hädare är fri från sliror. Kör omrörningspinnen genom kanten och botten av blandningsbehållaren, eftersom harts och hädare sätter sig där. Om möjligt överför du blandningen till en ren behållare och blanda det på nytt. På så sätt säkerställer du att harts och härdare blandas helt och hållet. Skrapa inte materialet från kanten eftersom oblandat material inte härdar. Med ProPlus-systemet kan du hälla upp till 5 cm i en enda gjutningsprocess, oavsett storlek på den ytan som ska gjutas vid en rumstemperatur på cirka 20 grader. Om du häller på mindre områden eller sänker rumstemperaturen kan du gjuta upp till 30 cm på en gång. Efter ungefär tre dagar kan du montera ut ditt gjutna föremål ur formen. Om du använder en träform som föremål måste du se till att slipa och polera ytan efter avformningen. Börja med ett grovt korn från till exempel 80 mu. Sedan kan du stegvis börja byta till finare korn upp till 3000 mu eller högre. Se till att polera ytan till önskad glansnivå efter att du slipat klart. Du hittar detaljerad information och en direkt jämförelse av våra epoxihartsystem system på varje produktsida under knappen Läs mer. Här får du veta hur du använder våra system och även vilket system som är bäst tillämpat för ditt projekt. Förutom tillämpningsexempel och bearbetningsegenskaper hittar du all teknisk data här. Under Tillbehör hittar du alla verktyg för att bearbeta våra epoxihartser. Vi hoppas att du tycker om att arbeta med våra produkter. Ditt EpoDex-team